Wow! Välkomna tillbaka till Gladiatorn och Kupolen och Borlänge. Som vanligt så är stämningen både högljudd och hjärtlig. Och ni kanske också kommer ihåg att vi har 6 tuffa matcher bakom oss i grundomgången. Ikväll borde alltså semifinalerna dra igång om allt vore som vanligt, men se, det är det inte. Nej, det är det inte, för ikväll så har vi lite annorlunda program och vi kanske till och med skulle kunna kalla det att en liten höjare inför de stundande semifinalerna faktiskt. Gladiatorerna är som vanligt på plats, lika taggade som vanligt. Det är på utmanarsidan som det skiljer sig lite, för där har vi 4 utmanare som vi känner igen sedan tidigare. Ja, och de har inte gjort sig kända för att de har varit med i Gladiatorerna förut. Nej, de har gjort sig kända på helt andra saker. Det är alltså 3 kända idrottsmän och så är det en vältränad medieprofil som väntar ivrigt här bakom i kulisserna bara för att komma in här och mäta sina krafter med Gladiatorerna. Ja, och annars är det sig likt faktiskt. Det gäller att jaga så mycket poäng som möjligt under de 6 grenarna för att sen komma så bra rustad som möjligt till hinderbanan. Den ultimata kraftmätningen. Ja, det är väl bara att gå pang på den så kallade rödbetan, Gunde, eller? Absolut, Agneta. Och jag tycker vi är plats på för kvällens första kvinnliga utmanare. Hon har en gedigen meritlista. Hon har vunnit VM-guld, 2 VM-brons och hon innehar sedan 8 år tillbaks Europarekordet i simning på 50 meter bröstsim. Vi säger välkommen in till den forna världsmästarinnan i simning, Louise Karlsson! Känns det bra? Ja, det känns helt otroligt. Ja. Hur länge sedan var det du slutade med simningen på elitnivån egentligen? Det var inte så länge sedan. Ett år sedan ungefär. Det var ett år sedan, ja. Hur har övergången varit till det normala livet, kan vi säga så? Ja, det var ju lite tufft då i början i och med att jag slutade lite ofrivilligt. Jag tänkte att simma mitt 3:e OS här nu då, men... Så att det var lite kämpigt i början att se alla andra tävla, men... Du har blivit normal du också nu? Jag har blivit helt normal. Ja, hur har det varit med, hur funkar träningen så där nu då? Tränar du simning fortfarande eller? Nej, jag kör någon gång i veckan. Har hängt med lite med juniorlandslaget här nu i år och coachat om. Kör lite aerobikpass ett par gånger i veckan. Ja, det är väl det. Utepromenad med hund och sådär. Ja, det är lika som för mig. Hålla magen borta. Det, ja, man får precis. Inte dega ihop, vet du. Nej, det är riktigt. Hur är det annars då? Jag såg att du gjorde ett väldigt bra resultat ifrån dig för några år sedan på Superstar. Hur kan du likna det med Gladiatorerna, Kalle? Ja, man har ju inte någon som bunkar och slår på i alla fall. Så att, nej, det är väl ungefär likadant kan jag tänka mig. Fast det är bra mycket tuffare då. Så att jag ser det som en utmaning och vi får se hur det går. Ja, vi ger Louise en applåd tycker jag. Tack. Kvällens nästa kvinnliga utmanare är Sveriges främsta judotjej. Hon har en rad medaljer bakom sig. Den senaste det är ett silver från EM i Polen i år. Välkommen Pernilla Andersson! Hej, hej! Du ser glad ut och lycklig. Ja, vad härligt. Jag hoppas det håller i sig. Hörru du, Pernilla, hur länge har du hållit på med judo? I 19 år. Det är länge. Vad är tjusningen med judo? Det är väl för att det är så allmänsidigt att man aldrig blir fullärd heller. Och allt kan hända? Allt kan hända, det är aldrig över. In i sista sekund, precis som i Gladiatorerna. Hörru du, har du någon sån där favoritgren så här inför kvällen? Ja, jag längtar efter den här rekylen. Du till och med längtar? Ja, jag tror att den blir kul. Ja. Dina starka sidor? Här så hoppas jag att jag kan använda mig av balansen och snabbheten. Ja, det tror jag att du kan ha stor glädje. Snabbhet, det kan du ha stor glädje av. I gatloppet där, vet du. Ja, det är bara att springa förbi dem. Jag hoppas det. Välkommen, Pernilla Andersson. Och ska lycka till. Ni ser bra ut, tjejer. Värm upp rejält nu. Kom igen. Ja, snart går vi över till attackboll som är första gren, men först går vi upp till Robert Ove på hyllan. Pernilla Andersson mot Louise Karlsson, 2 idrottstjejer i världsklass, även om nu Louise har trappat ner sedan ett år tillbaka. Det kan bli en ganska klassig tävling. Ja, verkligen. Det är 2 duktiga tjejer. Jag är lite orolig för Louise axelskador hon har haft. Hon har opererat sig flera gånger och det är inte bra i många grenar här.
Du menar att hon riskerar en allvarlig skada? Nej, men jag tror att hon inte är tillräckligt stark i axlar och överkropp för att klara hinderbanan lika bra som sin motståndare här, Pernilla. Pernilla Andersson som alltså tog EM-silver i judo, det är ju din gren. Ja, innan jag började träna bodybuilding och styrketräning så höll jag på med judo mycket. Och en vältränad judoka, som man kallar det för, är som gjord för det här. Så du tror på Pernilla? Ja, jag måste hålla upp min gamla idrott. Jag tror på Pernilla. Okej, får se hur det går. Nu är det dags för första grenen, attackboll. Attackboll, den här grenen där man ska stoppa bollar i korgarna. Två poäng för de yttre, fyra för den i mitten. Mot sig har man tre gladiatorer. Med blåa bollar spelar Louise. Röda bollar spelar Pernilla. Och de möts av Indra, Furia och Etna. Här kommer de, gladiatorerna. Kommer de att hålla igen lite nu när det är kändisar de tävlar mot? Definitivt inte. Jag var backstage här innan och uttrycket hålla igen förekom inte, kan jag säga. Lika tufft som vanligt då. Varsågod, Dagen! Utmanarna redo? Gladiatorerna redo? Yeah! 3, 2, 1! Louise Karlsson, simmartjejen i svart. I vitt såg ni Pernilla Andersson, judokan alltså. Det är 2 poäng för båda två. Louise då klarar Etna. Hon åker i golvet visserligen, men hon får i bollen och har 4-2 på Pernilla. Louise igen då. Fintar bra i sidled och har 6 poäng på 3 försök. Medan Pernilla har det lite jobbigare. Fastnade på Furia den här gången. Ja, Furia blev av med hjälmen där och då blåste Dagen, helt riktigt. Vi tar en kort paus och så räknar vi ner igen. Det är 6-2 för Louise efter 15-16 sekunder när Pernilla gör poäng och Louise gör poäng igen. 4 poängs försprång för simmar Louise alltså. Fram till dess när Pernilla reducerar 8-6 och Louise hamnar i svårigheter, stoppar i bollen men hon får inga poäng för den. Nej, har man 2 händer i backen blir det inga poäng. Samma sak för Pernilla här som faller framåt, stoppar i bollen sen men får inga poäng för det. Det får däremot Louise som har 10-6 när vi är inne på de sista 10 sekunderna. Louise är svart alltså, fintar sidled. Pernilla då, kan hon reducera? Ja! Hon får i en reduceringsboll till 10-8 innan Louise gör poäng i sitt satt försök. Louise Karlsson, mästerlig i den här grenen. 12-8 mot judotjejen Pernilla. Här har vi en stilstudie på Louise. Ja, hon fintar i sidled och håller bollen ända fram till kanten, precis efter skolboken. Och vi ser här Pernilla, vilka idrottstjejer det här är. De håller i ända in i sista. Var det varmt? Jajamän. Vad jobbigt? Ja, det tar i benen. Det tar i benen? Ja. Pernilla, du hade både Furia och Indra på dig samtidigt. Det verkar som att de var mest skraja för dig nästan. Det gick rätt bra. Du slet av hjälmen på Furia också. Det? Ja. Okay. Ja, det är bra du sätter dig respekt. Vad har vi poängdagen? Pernilla 8 och Louise 12. 8-12! 4 poängs försprång alltså för Louise Karlsson efter den första grenen. Nu är det dags för de manliga utmanarna. Kvällens första manliga utmanare är programledaren, reportern, allkonstnären. Han kommer från Stockholm och heter Peter Sipen! Tack så jättemycket, tack så jättemycket. Ja. Ja, vi ska du hålla i själv kanske? Ja, jag gillar att hålla i grejer, det vet du. Ja, vad snällt du. Ja, vi känner igen dig från media och du har till och med själv kallat dig tv-slampa. Kan du utveckla det lite? Vad kul att du frågar, Gunne. Det är ju så här att jag gillar ju att vara med i media så pass mycket. Så att det har gått för långt tycker jag. Jag har blivit en liten mediahora, jag är med i tidningar, jag är med i tv. Och nu är jag med i gladiatorerna, alltså är jag en tv-slampa. Okej. Har du några idrottsliga meriter att falla tillbaka på? Du har ändå gett dig in i gladiatorerna, du vet väl vad det innebär, hoppas jag. Ja, jag vet inte om jag vet det riktigt. Jag känner mig lite rädd faktiskt. Du gör det. Men jag kan stötta mig mot dig. Jag har själv en pappa som har varit slalomskidinstruktör. Okay. Kommer från Tyskland. Jag har tränat sedan jag var 20 år. Alltså hela mitt liv, jag fyller 38. Eller? Okay. Jag har fyllt 38 precis. Okay. Ja. Ja, jag tränar regelbundet helt enkelt. Ja. Vad är dina styrkor här idag? Du är inte så stor i alla fall. Vad menar du? Nej, du är inte så jättestor. Jaha, okej. Okay. Jag tänker på Atlas till exempel. Just det, nej, jag väger faktiskt bara 72 kilo. Så att jag tror att min styrka här är att jag får vara snabb och explosiv. Och ja, jag har explosivitet. Det har du alldeles säkert. Vi ger Peter en applåd, eller hur? Det borde han väl få här. Ja, bra Peter.
Och sista utmanare för kvällen är Sveriges genom tiderna bästa längdhoppare. Han var första svensk över 8 meter. Han innehar det nordiska rekordet. Han heter Mattias Sundeborn! Jag tycker om att kramas, vet du. Ja, jag passar på när det kommer snygga killar in. Då passar jag på att kramas. Ja, du hälsar redan där. Ja, vad tror du nu om att möta Peter i det här? Ja, jag har beskådat honom. Han är väldigt duktig. Han är det? Ja. Man vet ju inte så mycket om hans idrottsbakgrund faktiskt. Men dig känner man ju till lite mer så. Vad är du mest stolt över i din karriär? Mest stolt över det första gången jag hoppade 8 meter. Det är 9 år sedan nu, så att det är länge sedan. Jag förstår det. Det måste ju varit en fantastisk känsla. Ja, det var ju första svensk över 8 meter, så att, det var en otrolig känsla var det. Ja. Hörru du, nu när du är med... Ja, det var bra. Den kom spontant. Tack. Nu är du med i det här programmet här ikväll. Är du inte rädd som idrottsman? Är du inte rädd för skador? Nej, jag är aldrig rädd för skador, utan... Om jag är rädd för någonting, då är det att inte våga ställa upp sina saker. Så kan man alltid fortsätta med sina saker. Mm. För du ska, din karriär fortsätter några år till? Ja, jag beslutade mig nu för någon vecka sedan. Jag ska köra 4 år till. Ja, 4 år till. Ja, det är bra. Och vi kommer, hela svenska folket kommer att finnas där som stöd bakom dig. Bara så att du vet. Det behöver jag, tack. Ja. Dina styrkor här ikväll? Ja, det är väl allting, va? Ja. Nej, det är bra. Ja. Nu börjar Peter skaka, känner jag. Det kanske är bäst vi kör nu. Mattias, vad roligt att du är här tycker jag. Jätteroligt. Välkommen. Tack. Ja, det är bra pojkar. Kör hårt nu. Är du beredda? Ja. Värm upp rejält nu så inte ni gör illa här. Och sen är full matning. Kör hårt! Då är ni välkomna upp på kommentatorshyllan där jag och Ove sitter och väntar på grabbarnas match. Peter Sipen mot Mattias Sundeborn. En liten sticka får man säga så mot en topptränad elitidrottsman. Det blir väl ingen match? På pappret ser det ut så. Peter väger ju faktiskt 15 kilo mindre. Men man ska inte underskatta Peter. Han är otroligt vältränad. Fast han har ju ingen idrottsbakgrund förutom att pappan är slalominstruktör. Nej, men Peter han tränar så fort han kommer åt. Han springer, simmar, styrketränar med egen kroppsvikt mest. Han har så kallad funktionell styrka. Alltså man använder sin egen kroppsvikt mycket, då blir man bra i de här grenarna. Speciellt skulle jag vilja säga alla klättergrenar och hinderbanan på slutet kommer han vara vass i, tror jag. Men Sundeborn är fortfarande aktiv, vår enda 8-meters man i längdhopp. Mm. Otroligt stark i benen, kommer vara bra i attackbollen och kommer säkert vara bra i många grenar. Benstyrkan spelar in. Men det blir inte utklassning? Absolut inte. Peter Sipen kommer bita ifrån så ordentligt här. Kan han till och med vinna? Ja, det tror jag. Mm. Där ser man. Ja, det ska bli mycket spännande att se. Dags för första grenen för killarna kommer här. Ser vi Mattias spela med blå bollar och Peter spelar med röda bollar. De går en match mot Loke, Atlas och Ison. Gladiatorerna väljer att sätta in 2 snabba namn på kanterna här. Loke och Ison och Atlas har vi i mitten. De håller inte igen direkt. Över till dig, Dagen. 3, 2, 1! Där är vi igång. Det är Sipen i vitt och Sundeborn i svart som gör poäng direkt. 2 poäng. Sipen har problem med Loke långt ut på spelplanen men kontrar i 2 poäng. Och så tappar då Sundeborn sin boll och Isor vill inte släppa längdhopparen Sundeborn. 2 lika i poängprotokollet. Peter Sipen jobbar i sidled, har Loke emot sig, har Atlas innanför. Och så försöker då Mattias en 4 poäng och lyckas! Han gör 4 poäng, Mattias Sundeborn. Och så exploderar han igen och gör ytterligare 2 poäng. 8-2 Mattias Sundeborn. Urstark. Han bör ju vara stark också. 20 sekunder kvar. Hur går det för Peter Sipen? Nu har det lite jobbigt. Behöver poäng nu. Joggar. Så ska han väl byta riktning och tempo. Lyckas inte med det. Brottas ner istället. Mattias har nu 10 poäng och då är det bara 5 sekunder kvar. Sipen behöver ytterligare poäng. Reducera till 10-4. Det blir nog inga mer poäng. Nej, där är slut på tävlingen. Peter Sipen står på 4 poäng. Mattias på 10. Här märktes det att det var motionär mot idrottsman. Ja,
Ja, Peter såg faktiskt lite rädd ut redan från början här. Hur känns det? Du var rätt hålbevakad. Du hade två gladiatorer efter hela tiden. Ja. Det mest imponerande var när du hade två som hängde på dig och du ändå placerar en boll här i mitten. Ja, jag bestämde att jag skulle lägga den där. En 4 poäng. Du hade bestämt dig för det. Hur många poäng fick Mattias? 10. 10 poäng! Otroligt! Ja. Du tog det lite lugnt så där. Jag fegade lite grann för att jag tog bara de 2 poängarna. Ja. Tog hörnen. Men nu inser man att snabbheten är bra faktiskt. Han höll dig hårt där, han bevakar ju hårt faktiskt. Jag vet inte, han verkar lite sugen på mig. Kanske det är det. Hur många poäng? Får jag extra poäng då? Ja, Peter han hade alltså 2 bollar och ger 4 poäng, men det hade också varningar mot oss. Så 6 poäng totalt. Oj, vilken bra start! Super fick extra poäng, har alltså 6 mot Mattias 10 efter den första grenen. Nästa gren är duellen där man kämpar man mot en gladiator uppe på en plattform. Står man är gladiatorn får man 10 poäng, står man kvar får man 5. Första kvinnliga utmanare ut i duellen är Louise. Hon möter Etna. Varsågod Dagen. Utmanaren redo. Gladiatorn redo. 3, 2, 1. Louise Karlsson mot Etna. Här måste Louise ta det försiktigt med sina axlar. Men matchen är slut redan efter 7 sekunder. För Etna tippar framåt. Hon snubblar på något sätt och det får man inte göra. Så hon missar något slag här. Jag vet inte vad som händer riktigt. Ja, hon missar vänstersvingen och går ner. Ner med knäna i plattformen och det är avgjort. Andra kvinnliga utmanare ut är Pernilla. Hon möter Nova. Varsågod Dagen. Utmanaren redo. Gladiatorn redo. 3, 2, 1. Här gäller det låg tyngdpunkt och jobba på med slagen. Nova mot Pernilla. De som håller på med kampsporter brukar vara ganska bra i den här disciplinen. Nu slår Nova från samma håll hela tiden. Det är en bra taktik. Ja, och du ser att Pernilla håller blicken fixerad hela tiden framåt. Och det är väldigt viktigt för att kunna bibehålla balansen. 10 sekunder kvar. Står hon kvar, Pernilla alltså, så får hon 5 poäng. Det är mycket som talar för det. Nu träffas hon av en vänster-höger. Det är 3, det är 2, det är 1 sekund. Och Nova får inte ner utmanaren, utan det blir 5 poäng för Pernilla Andersson. Bra gjort. Se Pernilla, hon har väldigt stor nytta av sin judobalans och judostyrka här och hon vänder fram blicken direkt när hon kommer i balans och på så sätt så lyckas hon stå upprätt. Nej, jag tyckte hon var för stark. Hon var lite stark. Men hur tyckte du det gick själv då? Nej, men... Jag tyckte du fick på några riktiga smällar. Jag lyckades där, men jag måste gå igen direkt där och då tappar jag själv. Ja, ja, men jag tyckte du hade en väldigt bra balans, ja. Ja, den satt lite grann, men inte tillräckligt. Inte tillräckligt, men du har i alla fall 5 poäng och det är en bra början det. En bra början, ja. Ställningen Louise 22 poäng, 13 för Pernilla och här kommer Mattias Sundborn. Mitt namn är Mattias Sundborn. Jag är inte bara bra i längdhopp, jag är grym i basket också. Ja, en vanlig dag det är att försöka sova ut så länge det går med barn då. Sen går jag med barnet till dagis. När jag fick barn då för 4 år sedan, då satt jag familjen som nummer 1 då. Och idrotten som nummer 2. Ja, det var barna. Nu är det dags för träningen. Ja, vi kör mycket basket som uppvärmning och sånt för att det man hoppar mycket och kan hoppa upp och dunka liksom, för det är bra spänsträning och ja, sen är det kul framförallt då. Jag är inte bara bra i längdhopp, jag är grym i basket också. Ja, min träning det består av mycket av styrketräning för benen. Hoppstyrka, häckhopp, MS-hopp, mångsiktshopp. Teknikträning i form av längdhopp. Ingen konditionsträning kör jag inte, utan det är, allt jag gör det är liksom explosivt. Ja, 8.50. Formen är på väg, hyfsat. Jag är inte så jättelysande, men ändå rätt okej. Oftast att vi slår vad om någonting då. Nu slår vi vad här, men min kompis han sticker iväg det innan han betalar då. Det var ju trots allt jag som vann. Nej, men det jag ser framför mig det är ju att ta alla ihop i gatloppet på en gång. Leka det gör mina barn då. Jag åker inte till kupolen för att leka. Mitt namn är Mattias Sundborn. Jag är inte bara bra i längdhopp, jag är grym i basket också. Först ut i duellen, Mattias. Han möter
dagen. Utmanaren redo. Gladiatorn redo. 3, 2, 1. Två tjurskallar mot varann. Det här kan bli intressant, fast det blir bara två sekunder intressant. Ja, en tjurskalle var större tydligen. Ahero är fantastiskt bra. Han slår två snabba smällar från höger och så är det klart. Jag har ingen snacka, så det var inte. Han du tänka ens hur ska jag göra nu eller bara fung? Det tog lite mer än två sekunder tror jag. Ja, jag tänkte innan hur jag skulle göra, men då skulle jag först vänta lite och ta till mig det. Jag har inte kommit så långt. Han var grymt duktig. Ja, han var det. Men du har bra poäng sen attackbollen. Ja, och okay. Fler grenar återstår. Jajamensan. Ja, härligt Mattias. Bra! Ja, bra. Utmanaren redo. Gladiatorn redo. 3, 2, 1. Lexus avvaktar och så går han på vänster, höger, vänster, höger, vänster, höger. Och den där matchen varade i 6 sekunder, den förra i 2 sekunder. Gladiatorerna totalt överlägsna. Ja, verkligen. Den varade längre än vad jag trodde den här matchen då. Fast det berodde på att han väntade med att börja slå Flexus. Ja, nej, han har Peter ingenting att sätta emot. Titta på hans kropp. Han har tränat i hela livet. Och nu tar han ut all den aggression för de missade träningsdagar han har haft i sitt på liv. Dig. På mig? På dig, ja. Aggression? Du vet väl vem jag är? Jag var inte riktigt beredd på det. Jag var inställd på att han skulle komma från sidan. Ja. För han brukar göra det när vi träffas på stan. Ja. Men sen, den här gången så kom han helt rakt framifrån. Det var jag inte alls inställd på. Här gäller att hänga med. Mattias Underborn leder 10 poäng mot Peter Sipens 6. I rekylen som är nästa gren så har man en elastisk lina om livet som drar en bakåt. Man ska också kämpa mot en gladiator när man samlar kuddar. Första kvinnliga utmanare ute i rekylen är Pernilla. Hon möter Etna. Hon är vacker, stolt och gåtfull. Ingen känner hennes hemligheter. Men låter inte luras av den kontrollerade fasaden. När som helst kan hon slå om. Och oftast kommer utbrottet helt överraskande. Hon är stark och uthållig och explosiv som en vulkan. Hennes namn är Etna. Utmanaren redo. Gladiatorn redo. 3, 2, 1. 1 minut från och med nu. Nu gäller det att vara snabb i sidled och ganska modig också. Därför att gladiatorn brukar när man hoppar, Ove, sätta händerna i bröstet och trycka ifrån. Ja, det är en teknik de har lärt sig efterhand där. Och om man ska tänka på, man har inte så många försök på de här 60 sekunderna. Så gäller det att satsa hårt på några stycken istället för att satsa halvdant på flera. Mm. Pernilla har nu hållit på i 25 sekunder och där kom just den där knuffen vi pratade om. Och då är man ju inte i balans på något sätt i upphoppet. Nej, och dessutom tar du musten och du ser att man faller ner rakt på rygg och luften kan gå i kroppen totalt. Ja, det känns i benen också med den här elastiska linan som hela tiden drar en bak. 45 sekunder och ingen poäng än för Pernilla. Nu då, nej, så snubblar hon på kanten. Kära någon. Aj, aj, aj. Etna gör ett kanonjobb. Det blir inga poäng för Pernilla. Som var lite för defensiv, lite för försiktig. Och inte alls klarade av Etnas fysik, va? Nej, jag tror Pernilla dessutom underskattar hur hårt det här elastiska bandet drar den bakåt. För det är verkligen, det känns ordentligt i benen här. Och jag trodde det här var min starkaste. Var det din starkaste, tror du? Ja, men jag tror Etna var ute och körde lite armhävningar, så hon har nog tränat upp sig sen det var förra. Ja, det gör tummen upp. Ja, så hon gjorde nog ett bra jobb. Jag tror det var mest det. Jag tror inte det var du som missade. Ut och gilla dig. Ja. Samla dig för nästa. Ja. Jag heter Louise Karlsson. Jag har varit världens bästa simmerska. Jag säljer försäkringar åt företagare. Se till så att de har samma trygghet som normala anställda har. Det vill säga pensioner och livförsäkringar och placeringar.
utav kapital. Det brukar vara ganska så lättsamt. Det brukar inte vara så allvarligt utöver det. Okej. Jag trivs väldigt bra med jobbet och den ersätter den tiden. Och det är samma driv och samma mål och tävlingsinstinkt i det här arbetet som i min träning. Så att det fyller upp väldigt bra. Jag la ju inte av helt och hållet tvärt, utan det var en skada som satte stopp för min karriär. Annars hade jag tänkt att hålla på till OS då. Men det är klart att träningen blir ju successivt mindre och mindre. Men jag försöker ändå då, som sagt, att hålla 3 gånger i veckan och varva då med styrketräning, lite löpning. Så går jag på lite aerobik och så också, för att inte funka ihop allt för mycket. Jag tycker ledig tid, det prioriterar jag väldigt mycket. Jag gillar att ta promenader med min hund, Pontus. Jag tror att jag med min vikt och längd så kan jag matcha gladiatorerna ganska så bra. Det finns ingen gladiator som skrämmer mig. Jag tycker också rätt små ut. Andra kvinnan ut i rekylen är Louise. Hon möter Valkyria. Varsågod Dagen. Utmanaren redo. Gladiatorn redo. 3, 2, 1. Här har vi då Louise igång. Hon får tag i en kudde men tappar den. Det gäller alltså att ta med sig den där tillbaka till ett bo där man ska stoppa ner den för att få poäng. Den där får hon ta. Den låg inne i spelfältet och då har vi en 2-poängare för Louise Karlsson. Och då har det gått 15 sekunder och så tar hon fart igen. Hon fintar inte särskilt mycket, Ove, men det ser ut som om Valkyria har problem med den här linan också. Ja, Valkyria orkar inte riktigt ända fram idag av någon anledning. Jag vet inte, det verkar inte vara riktigt i form, tycker jag. Nej, det är fältet fritt för Louise att plocka blå kuddar. Hon har redan 6 poäng. Och så försöker hon på de röda. En 4-poängare, men då kommer hon för nära Valkyria. Ny fart, hon ska hinna ett försök till, tycker jag. Och det gör hon också. Hon får med sig en blå kudde. Och är uppe i 8 poäng. Och med tanke på att Pernilla kammade noll här så är det en utmärkt gren för Louise Karlsson. Fantastiskt bra. 8 poäng. Bra kämpat, Louise. 8 poäng. Tack så bra. Vilken, nu har du legat i, du bara satsat på de röda på slutet. Du fick tyvärr inte för den sista röda där. Du skulle ha hunnit till korgen med, då har du haft 4 ytterligare. Ja, men det är kul. Och här kommer Valkyrie väl vara med på ett hörn. Ja, nu är jag lite förbannad alltså. Jag knöt skosnörerna dåligt. Det här gillar jag inte. Nej, du får nog ut och träna du också. Det blir bättre så om man börjar köra lite armhävningar så man kommer upp uppvärmd, vet du. Hörru Gunde, vi tar en utmaning sen på det. Du får försvara dig i gatloppet istället. Det är lite anfådd Valkyria faktiskt. Louise 30 poäng mot Pernillas 13 när det är dags för grabbarna. Först ut i rekylen Peter. Han möter Loke. Över till dig Dagen. Utmanaren redo. Gladiator redo. 3, 2, 1. Full fart på Peter Sipen fram tills att han ser gladiatorn och tvärstannan. Ja, det är ingen bra taktik. Man måste satsa ordentligt från början. Det är bra. Ja, ganska spänstigt upphopp och han har tur också så att han inte tappar den där poängkudden utanför spelfältet. Full fart igen, går i sidled. Bra gjort. Får en knuff och den där är inte spelbar. Det där var Loke ganska nöjd med. Kom igen då. Peter Sipen går i sidled ganska bra. Så han fintade Loke. Ja, vad man ser här också att det påminner väldigt mycket om den här bungeebollen vi hade förra säsongen. Att det är timing också. Det gäller att sätta fart i rätt sekund för att nå fram till gladiatorn eller till utmanaren. Den där tappade han, men det går att spela på den där kudden som ligger i spelfältet. Det är 10 sekunder kvar nu bara. Ska det bli en poäng till? Eller 2 poäng till rättare sagt. Det blir en kudde till. Och med 1 sekund kvar fixar Peter Sipen 6 poäng. Och det får man väl säga är godkänt för en hobbymotionär. Ja, verkligen. Det var bra gjort av Peter. 3 kuddar fick du med. Det är 6 poäng. Ja, tack. Du är uppe i 12 poäng nu. Ja. Jag var så rädd, du vet, sista kudden du fick med dig, då började du liksom gestikulera till Loke. Jag tänkte, men skynda dig i med den nu, för att den räknas ju inte. Ja, just det. Ja, tack för hjälpen här. Ja. Kanske en vacker dag så får du och jag dela på samma kudde.
Vad ska jag säga nu? Vad ska jag säga nu? Man har fullständigt dödat den här intervjun. Vad har du nu härnäst? Nu ska vi se gatloppet. Åh, det blir tufft gatloppet. Jag bara känner det. Ja, jag är jättenervös för det. Ja, jag förstår det. För jag tror att om jag har gjort bra ifrån mig så gaddar de ihop så alla gladiatorer och snackar skit om mig. Det står det funkar. De kanske inte snackar skit, men så funkar lite grann. Han ska ha. Nu ska vi visa honom. Jag var bakom i kulissen. Då såg jag att de stod i grupp och pratade. Mm. Och så fort de såg mig så såg det hotfullt ut. Ja, så där kanske. Kom igen då. Ja, jag tror inte det är så hotfullt. Jag tror det är lite lek i det också. Men mycket riktigt, de har underskattat honom hittills. Sista man ut i rekylen är Mattias. Han möter Atlas. Daggen, varsågod. Utmanaren redo. Gladiator redo. 3, 2, 1. Mattias Underborn, topptränad elitidrottsman, har inga problem att skaffa poäng. En kudde direkt i första försöket. Men man ska inte underskatta Atlas heller, även om det nu blev ytterligare poäng. Han tar dem där på sidorna, det är ju rätt taktik, för Atlas är inte så rörlig sidled, men han är stark så han kan stå långt fram. Vi har sett tidigare i tidigare grundomgången att de här kuddarna på kanterna kan utmanarna ta, men sen blir det tufft. Som du ser. Han håller rent där, Atlas. Och i och med att han är så tung, så stark i kroppen, så kan han stå långt, långt fram och täcka även första raden av poängkuddar. Lätt framåtlutad ställning, så kan han stå där fram och ta lite lugnt. Känns inte benen på samma sätt på honom som på Sunneborn, som har 15 sekunder på sig nu och får en ny knuff. Kom igen då. Han är trött nu, Mattias. Ja, ändå ska vi veta att Mattias har extremt starka ben, så då förstår vi jobb den här grenen är. Han orkar inte riktigt. Nej, han tar färre poäng än sin konkurrent Peter. Men Atlas är ju å andra sidan kanske lite tuffare att möta en Loke. Han står ju nästan en meter framför främsta kuddarna där, och då är det omöjligt. Poängmässigt då så har vi följande ställning. Peter Sipen hänger med, han har 12, Mattias Underborn 14. Nu ska vi snart ta en paus, och bland tjejerna så är det ju Louise som har gjort ett rejält ryck och gått ifrån Pernilla. Och på killsidan så är ju Mattias och Peter ganska jämna faktiskt. Ja, det är de. Och vi är tillbaka efter pausen, då börjar vi med gatloppet. Det kommer bli så spännande, känner jag. Säkert. Pussa på nu då, så blir vi klara någon gång. Halvleken. Vi står inför gatloppet nu. Jag vet att Peter Sipen är rätt spänd för det här. Mm. Och det kan jag förstå. Det går tufft till. Absolut. Och jag tror tjejerna i och för sig är lite coolare. Det kändes som att de var ganska lugna när de stod ute där. Så det ser vi fram emot. Ja, det är de som börjar. Absolut. Nu kör vi igång. Ja, det gör vi. Och som en liten påminnelse då, Louise Karlsson leder ganska stort. 30 mot 13. När gatloppet tar vid, där man alltså ska passera 5 gladiatorer, helst under 20 sekunder får man 10 poäng, under 30 får man 5. Först ut i gatloppet har vi Louise. Först ut på gatan så kommer hon att möta Amber. Sen möter hon Elektra, Indra, Valkyria och Furia. Över till dig, Dagen. Utmanaren redo. Gladiatorerna redo? Ja! 3, 2, 1! Klockan har ni i bild i vänsterkant. Nu gäller det alltså för Louise Karlsson, som har ju varit lite skadebenägen i slutet av sin simmarkarriär, att hålla i det här. Hon gör det ju så bra. Hon tar sig via kanterna i mål på 12 sekunder, 81 hundradelar. Ja! Det var första gången jag såg den riktiga killingblicken i dig idag. Ja. Nu kom det. Nu kom VM-finalen här. Ja, det var lite av VM. Du gruvade lite för den här, tror jag. Var det så? Ja, vi tränade igår med killarna. De var jävligt tuffa. Alltså. Ja, Louise, hon introducerar en ny teknik här. Hon jobbar både med benen och med armarna på ett föredömligt sätt. Hon tar tag i gladiatorernas vapen och tar sig förbi. Jag heter Pernilla Andersson och är EM-2 i judo. Judo är en kampsport där man tävlar då mot en annan i samma viktklass. Jag tränar mycket med grabbar. De tror ju alltid att de kommer vinna. De är alltid så kaxiga.
Jag är absolut en tävlingsmänniska. Är jag ute och springer så ska jag alltid tävla med bilar eller vad som helst. Jag är stuntkvinna. Det började med att Kim och ringde till klubben faktiskt. Och behövde en tjej som skulle göra stunt till en reklamfilm. Jo, jag är jättenervös. Det är som en tävling. Alltså, nervositeten måste finnas där så att man är koncentrerad. Det är rätt kul att möta grabbar för att man spelar med lite i början och låter dem tro att de har någon chans då. Sen slår man till. Det är rätt lätt. Har vi Pernilla? Dagen, varsågod. Utmanare redo. Glädjetorna redo. 3, 2, 1. Någonting säger mig att det här borde passa en judo-tjej. Och ni ser ju att det går ganska snabbt dit fram till Elektra som får släppa till slut. Och så full fart i 8, det är 9, det är 10 sekunder. Ska hon till och med slå Louise tid? Det gör hon. 11,61. Jösses, där gick det undan. Helt fantastiskt, jag trodde inte någon skulle kunna slå Louise tid här. Ja, jag tänkte så när jag stod i starten där. Att nu är gladiatorerna arga som 17 när de släppte igenom Louise så lätt. Men du gör en ännu bättre tid, 11,61. Jo, det var fina prestationer. Louise har nu totalt 40 poäng, Pernilla 23. Första man ut i gatloppet är Mattias. Han ska ta sig förbi Hero, Seke, Isor, Titan och Atlas. Dagge. Utmanaren redo. Gladiatorerna redo. Det var en ny variant. Ja, de är peppade nu. 3, 2, 1. Mattias Underborn iväg höll jag på att säga. Men han kom ingenstans. Nu då, smiter han förbi. Då har han redan tappat 7 sekunder. Men nu har han farten uppe och han brottar sig fram. Han bryter sig fram förbi gladiatorerna, förbi Titan. Och nu är det bara Atlas kvar. Det kanske inte är så bara, men han klarar sig under 20 sekunder. 18,06 Mattias Underborn. Där visade han tävlingsinstinkt. Ja, härligt att se. Mattias! De är ju så hårda alltså. Det är svårt att ta sig igenom. Och hur känns det för psyket när de börjar sjunga precis innan? Ja, jag försökte... Ja, de försöker knäcka oss. Speciellt där ute, men... Ja, det går inte riktigt. Det gick inte, för du satt en 10-poängare. 18,06! Kär kompis, läget? Jag heter Peter Sipen. Jag är 38 år gammal och bor på Södermalm i Stockholm. Jag som person är väldigt charmig. Bryr mig väldigt mycket om andra människor. Jag har fester hemma hos mig så att folk kan komma där och ha det bra. Jag kan inte fatta att jag har en aerobik kropp kombinerat med Arnold Schwarzenegger utan att egentligen träna så jättemycket. Jag brukar simma 3 gånger i veckan, en halvtimme. Jag är ganska lätt och slänger runt och cyklar så att det gör att jag har väldigt bra fysik. Jag använder cykelhjälm av 3 anledningar. Nummer 1 är givetvis för att skydda mitt huvud om jag ramlar. Nummer 2, där borta cyklar Peter Sipen, han är känd. Jag måste också börja använda cykelhjälm. Och den sista och viktigaste anledningen. När min mamma ringer så är det skönt att kunna säga ja mamma. Jag har cykelhjälm på mig. Jag känner mig i bra form inför gladiatorerna. Jag är en kämpe och kommer inte ge mig för alla gladiatorer. Ligger som någon slags bockjaspel utöver planen. Mattias Underborn är ju OS-kille då i längdhopp. Det är lätt att man, den här killen ska slå lätt. Då slappnar man av och blir lite laid back. Jag måste ge 100% för att knäcka det aset. Jag är så trött på honom redan nu innan vi har gått igång faktiskt. Nästa man ut i gatloppet är Peter. Dagen, varsågod.
Utmanaren redo? Lärtorna redo? 3, 2, 1! Den där psykningen fungerade inte på Mattias Sunderborn. Men vad säger vi om den här behandlingen, Ove? Ja, de hade bestämt sig gladiatorerna för att inte släppa fri Mattias. Och nu får Peter sota för det. Ja, Hero är tuff idag. Ja, det blir ju omstart på det där. 3, men han har 2, tappat 9 sekunder. Peter Sipen, vad ska han... Oj. Han får försöka krypa under den där bommen. 14 sekunder har gått. Han är lite för lätt och kanske lite för rädd också. Jag vet inte vad det är. Inta startposition. De ligger jäspa på kanten här. Gladiatorerna. Snacka om psykning. Oj. Ja, Sipen, han väger som en fluga där. Men nu snurrar han sig förbi. Det är en bra taktik. Dit fram i alla fall. Men han får en spark också. Det här blir inga poäng. Det är 4 sekunder kvar. Han kommer aldrig någonsin i hela världen att hinna igenom den där rännen. Men det här såg inte schysst ut av Sipen. 3, 2, 1! Nej, men det heter ju gatlopp också. Ja. Halvminuten är slut och jag tror att Peter Sipen är ganska slut också. Och gladiatorerna är jättenöjda med att ha gett en tv-kändis lite spö. Ja. Nej. Mattias Sunderborn 24 poäng. Peter Sipen 12. Han ska inte ha något fler. Väggen gäller nu. Nästa gren alltså. Då har man 45 sekunder på sig att klättra upp. Efter sig har man en gladiator som startar 7 sekunder bakom för att dra ner den. På väggen ser vi Pernilla. Hon följs av Indra. På andra banan har vi Louise. Hon följs av Amber. Varsågod Dagen, starta dem. Utmanarna redo? Gladiatorerna redo? 3, 2, 1! Louise i svart, Pernilla i vitt, iväg upp på väggen. Ni ser klockan som räknar ner där, 45 sekunder är maximitiden. Och nu sticker gladiatorerna iväg. Oj, vad lugnt de tog det. Ja, Indra och Amber, de tar det väldigt lugnt. Vi ser det här utbuktningen på klätterväggen. Det är första stressmomentet när man känner att gladiatorn närmar sig och så måste man över den här. Det är svårare än vad det ser ut att komma över där, kan jag säga. Men båda utmanarna klättrar på bra, fast nu är Louise illa ute. Hon är nästan upphunnen av Amber. Ja, hon är upphunnen nu. Och Amber sliter tag i byxorna på Louise och så var det färdigkört där. Det är däremot 10 poäng för Pernilla Andersson. Indra kom aldrig kan. Ja, Pernilla, jättebra jobbat. Det kändes skönt att du kom upp. Det var skönt. Mycket skönt. Du behövde de där poängerna. Louise har ju ett litet försprång, men nu tog du in. Nu fick du 10 friska pinnar till dina tidigare. Underbart skönt. Så ska det vara. Ja, det var viktigt inför fortsättningen och hinderbanan. Nu skiljer det bara 7 poäng. Pernilla 33, Louise 40. Upp för väggen ser vi Mattias. Han har efter sig Isor. På andra banan ser vi Peter. Efter honom, Seke. Över till dig, Dagen. Utmanarna redo. Gladiatorerna redo. 3, 2, 1! Det här är ju en gren som skulle kunna passa Peter Sipen till höger här i vitt som är lätt i kroppen och startar för lant, kan jag säga. Tycker du det? Ja, det här kommer säkert kapp hur lätt som helst. Säker klättrar på, Sipen gör detsamma och vad händer här då? Han sliter tag i strumpan. Sparka av dig skon nu, Peter. Ja, Sunderborn är nere. Det blir inga poäng för Mattias Sunderborn och nu är det 2 gladiatorer mot en medieslampa som... Nej, men han är envis. Han är tuff. Det är bara 5 sekunder kvar. Han får poäng om han inte blir neddragen. Häng kvar nu då. Han kommer ut över kanten. Men han är kvar och då får han 5 poäng när brallorna ryker. Ja, säkert trodde han skulle komma kapta, men det gjorde han inte riktigt. Det var bra gjort av Peter. Ja, han gjorde ju det, men det där med strumptricket funkar inte. Nej.
Men det här är också de två snabbaste gladiatorerna, det ska vi veta, i just klätterväggen. Bra jobbat att utmana ändå, tycker jag. Mm.